Ja, vänta lite då. Marcus! Det är telefon till dig! Hallå! Marcus! Vad är det? Du har telefon! Har du knäckt i lurarna eller? Ja, jag lägger på dig uppe då. Har du det? Ja, jag har lägg på. Ja, jag lägger på. Länge lever tekniken. Då, nu och i framtiden.